Hej. Välkommen till mitt krypin. Här har jag bott så länge jag kan minnas. Jag känner inte till någonting annat. Va? Vad sa du? Fångenskap. Fången. Vem? Jag? Va? Skulle jag vara fången? Ja, men vet du vad? Jag vill inte fången. Jag vill... Som alla andra människor. Jag menar... Ja? Bunden i bojo? Jag? Skulle jag vara bunden i bojo? Ja, vad för dumheter? Ja? Skadad av synden? Här vet du vad? Är du sån där dömande person som... Aj! Ja, jag tycker du är lite dömande här, va? Jag menar, jag är som alla andra människor, snäll och god och fin. Jag betalar skatten, jag är inte en människa för nära. Jag betalar skatten, jag går ut med hunden, matar katten. Jag är faktiskt snäll. Behöver bli fri. Ändå. Va? Jesus. Han vill sätta fri, frälsa. Va? Den sonen gör fri, blir verkligen fri. Hur då? Ta emot Jesus som Herren. Aha. Blir man fri då? Från fångenskap? Från bojor? Från synden så? Aj! Från synden så? Aha. Blir ny människa? Kom ut i frihet? Verklig frihet? Hur då? Genom att ta emot Jesus? Aha. Pröva Jesus? Ja, vet du vad? Här prövar vi ingenting, för här, vi smålänningar, när vi gör saker och ting så prövar vi inte, utan då gör vi saker och ting ordentligt. Jesus, jag tar emot dig som Herren. Och jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Amen. Oj, någonting hände, någonting skedde. Oj. Oj! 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 Och nu fick jag bra syn också. Oj! Vad hände? Men... Det är helt förvandlat. Jag vill verkligen uppmuntra dig att ta emot Jesus. Då du tar emot Jesus blir du frälst och fri från syndens fångenskap. Du tar emot Jesus med din mun genom att säga till Jesus: Jesus, jag tar emot dig nu och bekänner att du är Herre. Jag tror att Gud har uppväckt dig från de döda. Då blir man frälst, verkligen frälst. Då blir du frälst. Ta emot Jesus.